Ada untau. Nete yung lennam tura yung lennam Da so vele yonen Away my wife, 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 Enemy personal radar in the air. Hey. Kommer hela smygbussen. Det lät jävligt sjukt. Enemy UAV overhead. Ja. Nu hör jag inte mig själv. Jag hör dig. Ja, jag hör också dig, men jag hör inte bara oss två gånger längre. Nej. Så jävla skevt! Har du fått min kontroll? Hade dåligt på batteri eller vadå? Skita, jag har hört att jag fick varning innan för någon timme sedan. Ja, så att det blev något av den filmen. Ja, jag spelar in fortfarande, men vad fan, det spelar inte så stor roll. Nej. Okay. Ghost squad, Nudel-Dude och Bennie-Shroom heter jag. Bennie-Shroom. Whoa! Yeah, I'm hit! Oh shit! Enemy personal radar in the air! What? Ah, vad är han då? Han dödde med Mausan. Andra övningen i... UAV overhead. I palatset. Ja. Yeah. Jag är inte riktigt där än då va? Men ja. Nej, jag är här. Det är lugnt. Vi fiskar... Ah! Vet att han är då. Sitta för mig. Där var han. Där var han. Yes, tack. Det är lugnt. Han var lugnt här ute i alla fall. Oh shit. Vad är det? Nej. Vi skjuter bazooka, ja! Yeah. Yes, he does. Är han kvar? Ja. Yeah. Ajaj, men han är nu död alltså. Nej, det var inte han. Nu kommer han ut där, ja. Nej, han ligger där. Fan alltså. Han skulle göra tactical insertion, så har jag ju spanat där igen. För att gå bland tulpaner och skit. Åh oh, nej, blomster. Kolla nu in-game här nu, kan jag tycka... Option, så jag kan jag. Yeah. Aj, jag ska sitta där och då. Okej, okay, min mikrofonvolym till... Så, tar vi 246 på den då. Nu är det kanske... Nej, jag lever ju. Benhögt. Ah! Ja, oh, satan. Det är precis att man träffar för fan. Nej, fokus nu. Enemy personal radar in the air. Reloading. Vad är jag där ute? Händer något speciellt där ute? Nej, det är massvis med krig. Yep. Helvetes jävla. Care
UAV overhead. Hostiles in the air. Oh. I just. Tactical infection. Här kan de slå sönder dem. Ja, jag tror de kan spränga dem sånt. I'm on my way back. Jag har ett care package. Slänger ner det där. Nej, fan alltså. Jag tror nu så börjar jag ju... Nej, det gjorde jag inte. Vad fan blev det mitt paket av? Det hänger mellan kulorna. Eller blandar. Fan är den? Friendly care package inbound. Den var ju där ute. Enemy UAV overhead. Någon som har tagit det. Ja. Fy jävla grisar. Ja. Jävla as alltså. Jag töjar icke mer. Jag respekterar vad som är... Jag är inte en jävel på det hållet. Mitt Nej. Nej, jag vill ha min bazooka. Springa en gång till. Hej hej. Ja, jag gjorde det också. Vad fan jävel har jag? Yes. Oh, wait, sprang på mig när den är precis under dig. Vänster. Ingen aning var de kommer in där. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Aj, aj, ändå uppe. Missa sidan av dig. Enemy care package inbound. Ska jag hardtrya lite här nu kanske? Care package arriving on station. Så nu kan jag ta ett care package till. Om jag vågar slänga ut det. Nej. Nu är jag nog där i alla fall. Nu spanar jag någon annanstans. Perfekt. Snyggt i Oslo. Enemy personal radar in the air. Oh, va? Fuck that. No matter the enemy radar gun. Tjena. Fan, vad åpnar jag henne? Enemy clusters right incoming. Take cover. Got a personal radar drone. Det är jävla bra att jag fick en personal radar, för det är alltid bra att ha. Ska jag köra ATV? Less than a minute. Time's running out. Axel Anders. Favorit syssla. Ja. Kör över en i alla fall. Ska lätt vända här alltså. Fan alltså. Ja, låt den här banan vara slut. Jag är din driver. Jag kan ta honom in i palatset igen då. Day's done. You're not. On your feet, soldier. Han var sjukt dryg alltså. Fyll sikte. Han har kört mycket med den. Jag hör den här. Nej, det är inte jag. Det är inte rätt skönt. Märker ingenting.